har inte kommit fram. Han försöker, men han kommer sig inte riktigt fram. Han har bakhalt. Vylegzjanin som vann skiathlon kastar sig in bak Bauer. Och då är det en backe kvar. Plus stadion. Allt kan hända. Kolonja. Och så kommer Sundby och tar den luckan. Det var starkt gjort. Rickardsson är med före Northug och Besmärtnik och Södergren. Och då är det bara en backe kvar. Ska offra den sista lilla rösten jag har på den backen i det Lukas Bauer i sin allra sista VM-insats är i täten före Vylegzjanin. Det är 750 meter jämnt till mål och stå på benen nu alla grabbarna. Där kommer Northug, han tog en innekurva, han tog en Rickardsson på det, men han är fortfarande inte helt uppe. Johan Olsson är trea nu, det är Bauer, Vylegzjanin, Olsson och så kommer Harvey lite tillbaka. Olsson ser stark ut, men Bauer ska absolut vilja ha den här medaljen. Olsson är trea efter Vylegzjanin. Sedan är det Colosino. Då kommer han som en skogsmaskin återigen och är uppe bakom Colonia. Men ska Bauer vinna? Ska Tjeckien få ett guld här? Is it gonna be the Czech Republic? Because Bauer is first into the stadium. Han tar det in i stadion för Vylegzjanin som kan ta en dubbel. Det kan också Johan. Johan är trea in i stadion. Och Northug kommer bakifrån. Grejar han det då? Grejar han det? Det är Bauer. Det är Vylegzjanin Olsson. Northug har några meter kvar. Han har några meter. Och Colonia är färdig. Colonia grejar det inte, tror jag. Och Harvey, sista svåra backen nu. Olsson kämpar med medalj. Kommer till tur. Springer upp på sidan och förbi Olsson. Men ska han ta guldet? Olsson har fortfarande en chans. Vylegzjanin är svår. Han har varit två efter Northug 150 gånger.